Stockholm Motala. Mikrofonen är nyfiken på cirkus ikväll, och speciellt på clownerna. Det må låta lite barnsligt, men vi är ju i alla fall allesammans ingenting annat än stora barn om vårarna. Och särskilt när det är cirkus i stan. Gammal kärlek dör aldrig, och timmarna på ståplats i cirkus hör i alla fall till vår barndoms starkaste och ljuvligaste minnen, inte sant? Nå, inga långa utläggningar här. Det väsentliga är att jag står utanför clownernas loge på cirkus. Genom dörren tränger underliga läten. Nu öppnar jag dörren och stiger in. Reportage är inte så vanligt i radio, men ibland får man följa Sven Jerring ut i samhället under rubriken Mikrofonen är nyfiken. 1934 går han bland annat på Cirkus Schumann, där stallmästare Hermann Möller presenterar en av attraktionerna. Nu vill bröderna Platier spela båda två på en fiol med varsin stråke. Det tror jag inte det kan. Jo, absolut. Ja, det ska vi se. Ja, bröderna Platier, ta nu och spela båda två på en fiol med en stråke var. Ja, kan man spela. Varsågod. Nu ska jag först tala om att det verkligen förhåller sig så som stallmästaren säger. Den mindre broder Platier har lagt ifrån sig sin fiol. Den större har sin kvar. Och nu ställer sig den mindre brodern mitt emot den större. Lägger vänstra handen på vad kallas det nu? Fiolhalsen. Vad heter det? Fiolhalsen heter det. Ja. Fiolhalsen heter det. Jag är inte musiker, jag ser det här. Hey. Tyvärr. Alltså på fiolhalsen och i den andra hand stråken. Och så spelar jag alltså på samma instrument båda. Att det går att spela två på en fiol. Ja, det måste vara fördelaktigt också. Ja. Det är ju sparsamhetssynpunkt, menar jag. Man behöver bara en då. Vad var det där för klocka då? Det var klockan? Inte bröderna Platier som ringde med den, inte? Nej, de är färdiga nu. Det där är en signal till att precis om en timme så börjas föreställningen. Åh, en signal åt artisterna. Ja. Att föreställningen börjar om en timme, det vill säga klockan skulle vara en timme minus 8:15 nu. Ja. 7:15. Då är den ringningen en signal även åt mig, herr Möller. Jaså? Nämligen en signal att sluta. Jaha. För när klockan är 7:15 ska vi ha väderleksrapport och dagsnyheter. Jaja. I december reser en svensk bataljon, 260 soldater och 15 officerare, till det omstridda Saarområdet på gränsen mellan Tyskland och Frankrike. På uppdrag av Nationernas förbund ska svenskarna övervaka ordningen inför den folkomröstning som ska äga rum i januari 1935, då Saarborna ska avgöra om de vill tillhöra Tyskland eller Frankrike. I Tyskland stärker Adolf Hitler och nazisterna sin ställning. Året inleds med att man antar en lag om tvångssterilisering av personer med, som det heter, ärftliga sjukdomar. Den 30 juni inträffar de långa knivarnas natt. Hitler inleder en utrensningsvåg inom nazistpartiet genom att låta mörda en rad av sina forna vänner inom stormtrupperna SA, framförallt stabschefen Ernst Röhm som beskylls för kuppplaner. Sammanlagt mister flera tusen människor livet. Den 2 augusti dör Tysklands rikspresident Paul von Hindenburg. Hitler tar över också presidentposten och blir från och med nu Führer och rikskansler. I sidan av de dramatiska händelserna i Tyskland skakas Europa av annat politiskt våld. Österrike är under våren på randen till inbördeskrig efter regelrätta strider mellan militär och socialdemokrater. I juli mördas kanslern Engelbert Dollfuss i ett nazistiskt kuppförsök i Wien. I december skjuts Leningrads partichef Sergej Kirov ihjäl av en före detta partifunktionär. Mordet ger Stalin en förevändning till utrensningar i partiet och minst 100 människor avrättas bara under december. I Kina får 40-årige kommunistledaren Mao Zedong allt värre problem i den revolutionära republik som han har grundat i sydöstra Kina. Kommunisternas trupper blir besegrade av president Chiang Kai-sheks överlägsna styrkor och enda utvägen är att lämna området. Med ungefär 90 000 man startar Mao i oktober en lång marsch mot tryggare mark, 1000 mil bort i nordvästra Kina.